Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Är det första gången du kollar på den här kanalen så kan jag ju bara kort informera om att jag pratar om min aktieportfölj i huvudsak. Men sen på helgerna så gör jag ibland helgvideos, då pratar jag om lite saker som inte är just min aktieportfölj utan om aktier och ekonomi i allmänhet. Idag är det dock aktieportföljen som gäller och lite mer specifikt SBB. Ja, jag fortsätter på den inslagna vägen, pratade jag om SBB i videon igår. Det är så att jag, bara för att ta en liten kort resumé, så fastighetsaktier är någonting som jag har hållit mig borta ifrån fram tills för ett par månader sedan. När fastighetsaktierna började falla kraftigt. De hade gått ner runt 50%. Jag bestämde mig för att då gå in i två fastighetsbolag, tänkte jag. Jag köpte två olika aktier, mest då som en spekulation i att de hade gått ner så mycket på kort tid och att de kunde studsa tillbaka uppåt. Jag valde två av de fastighetsbolagen som hade gått ner mest, K-Fastigheter och SBB. Det var ju också två av de som var mest populära under förra året när det var så kraftig uppgång. Ja, så gjorde jag det. Det var inte så där jättestora poster, men sen fortsatte aktierna att gå ner, båda två. Och för några veckor sedan så började jag köpa mer i de här två bolagen när de riktigt började falla kraftigt. Men det fortsatte de att göra, så att det blev att jag köpte på mig mer och mer där i takt med nedgången. Och till slut så insåg jag att så här mycket vill jag egentligen inte ha i fastighetsaktier. Så jag sålde av ungefär hälften under förra veckan och placerade om det i andra aktier. Sen fortsatte ju då SBB sin kräftgång även den här veckan och så även idag. Just nu, klockan är runt 14 på eftermiddagen, så är SBB ner med 7,5%. Och som vanligt så har den svängt oerhört kraftigt under dagen, från som lägst 15,91 till som högst 18,52, alltså bara idag. Otrolig spridning. Och det här är ju ett tecken på att det står inte rätt till. Det är en vansinnig aktivitet i SBB. Antingen så är det någon slags positiv signal och så hoppar aktien upp, eller så är det någon negativ, vilket det då har varit mest signaler utav den sorten senaste tiden. Och så åker den ner källan. Ja, så jag tänkte här häromdagen att vad ska jag göra med det här innehavet egentligen? Ska jag bara sälja av det liksom och liksom hoppa av det här fastighetståget och inse att det här blev ju inte så bra, placera om pengarna i någonting annat? Men så tänkte jag, nej, det är inte riktigt min grej att göra det, utan jag ska gräva mig ner i SBB lite mer. Det var framförallt SBB, och det var för att det har varit så mycket negativa nyheter senaste tiden om SBB. Många som skriver att det är skräp och det är så hög belåning och de kommer gå i konkurs och allt möjligt. Så jag tänkte att nej, jag lyssnar inte på det, eller jag lyssnar, men jag tar ju inte det för en sanning, utan jag analyserar ju alltid själv, vilket man bör göra, tycker jag. Så jag gjorde det och började gräva i siffrorna. Det är inte så lätt med fastighetsbolag, det är därför jag inte gillar dem egentligen. Men nu hade jag ju kört på med dem, så att det var inte mycket att välja på. Jag fick helt enkelt bara ta och börja analysera det där lite mer på djupet. Jag hade bara liksom snuddat på ytan lite tidigare. Så jag började gräva i SBB och började liksom tänka, hur ligger det egentligen till liksom? Vilka risker finns det nu när räntorna är på väg uppåt och sådär? Jag grävde och jag grävde och jag hittade inga direkta varningssignaler. Så jag tänkte, vad är nu detta? Varför är det så många som snackar en massa negativt och jag hittar inte det? Så att jag fortsatte att gräva lite till och jag kom fram till att, som jag pratade om i videon igår, att ska SBB åka i trubbel så måste räntan gå upp med flera procentenheter och fastighetsvärdena på deras fastigheter måste sjunka dramatiskt.
Och jag ser inte någon jätterisk för någon av de sakerna. Räntan kan ju möjligtvis gå upp kortsiktigt, men jag tror inte att den kommer stanna kvar på en så att säga för hög nivå för SBBs del under lång tid. Dessutom har de ju bundna lån i genomsnitt 3,7 år. De betalar en ränta nu på drygt 1%. De har ungefär räntekostnader på 1 miljard om året, men de har ett driftnetto på deras fastigheter som de, alltså intäkter minus kostnader på runt 4-5 miljarder. Så att de har ju liksom täckning för sina räntekostnader 4-5 gånger om. Det tycker jag är en väldigt god säkerhetsmarginal. Dessutom så har de jättelånga kontrakt på sina fastigheter eftersom det är skolor och äldreboenden och förskolor och liknande. Den genomsnittliga kontraktslängden är 11 år. Så att alla de här sakerna, när jag liksom grävde och tittade på detta, så blir det snarare tvärtom för min del, att jag ser bara positiva saker, alltså till skillnad från att jag var beredd på att jag skulle hitta någonting negativt. Det gjorde jag inte. Så jag bestämde mig då, som jag sa i gårdagens video, att jag behåller SBB. Tycker aktien är undervärderad. Ja, men sen efter att jag hade gjort gårdagens video så kunde jag fortfarande inte släppa det här med SBB. Så att jag ägnade en stor del av gårdagskvällen och halva natten åt att fortsätta gräva i SBB och inte räkna så mycket mer, för det hade jag redan gjort till kors och tvärs och studerat siffror och sådär. Men jag började läsa ännu mer artiklar och intervjuer och började titta på intervjuer på YouTube, och både med folk från SBB och sen på andra som talar om SBB. Alltså analytiker eller finansfolk överhuvudtaget. Försökte inhämta så mycket information som möjligt, helt enkelt. För att se om jag på något sätt har missförstått någonting eller om jag har missat någonting väsentligt. Jag känner mig ändå rätt trygg med mitt beslut där, men jag tänkte att jag får ändå försöka inhämta ännu mer information. Och efter många timmars studerande av och läsande och tittande, så blev jag bara ännu mer stärkt i min syn på SBB. Alltså, de har ju substansvärde också som är drygt 40 kronor. Aktien står i 16. Ja, det är en vansinnig rabatt det. Och plus alla de andra faktorerna som jag nämnde då, var att de har täckning för högre räntor, de har bundna lån, de har långa kontrakt, de har fastigheter som inte borde vara de mest snabbrörliga i värdering. Jag tänker till exempel kontorsfastigheter är någonting som skulle kunna röra på sig betydligt mycket mer. Dels för att kontraktslängden inte är lika lång, så att helt plötsligt kan de stå utan hyresgäster. Dessutom så befinner sig kontorsfastigheter ofta centralt i stan med höga fastighetsvärderingar. Och skulle det bli vakanser så kan ju de fastighetsvärderingarna snabbt sjunka. Alltså om det blir långa vakanser, alltså allmänt i samhället. Vakanser är det ju inte riktigt tal om när det gäller skolor och äldreboende och sånt, för det är ju den typen av byggnader som det är brist på. De är inte bara sådär och smälla upp i all hast heller. Så det är inte så troligt att de blir vakanta. Och dessutom, även om de skulle bli det, så är kontraktslängden så långa så att det kommer betala hyra i alla fall. Under många, många år framåt. Så att jag... Nej, alltså jag hittar ingenting negativt kring SBB. Mer än allt löst snack som pågår i media och sociala medier på nätet och var man än tittar. Men tack för det, säger jag. För det har ju pressat ner aktiekursen något enormt. Och den är ju på väg ner i soptunnan nu. Känns det som att många tror att den är. Och många är väl på väg dit med sina aktier och slänga dem där. Och jag är inte någon som brukar gräva i en soptunna, men just i det här fallet så plockar jag gärna upp de aktierna till det här reapriset som är nu. För det är ju rea på rea på rea. Så att jag bestämde mig i natt då, efter att jag hade studerat färdigt SBB korsan och tvärsan, att jag ska köpa mer i SBB.
Jag hade ju med för, bara för en vecka sedan, men då hade jag inte detaljgranskat så mycket i SBB som nu. Då var det mer att jag köpte SBB och K-fastigheter för att de tillhörde fastighetsbranschen. Och för att jag generellt trodde på en uppstuds i fastighetsbranschen. Men nu har jag studerat just SBB mycket, mycket mer i detalj. Just på grund av allt skitsnack som har varit om SBB. Och jag håller inte alls med om det skitsnacket. Och det är ju det som är det trevliga med aktier, att det finns olika åsikter. Och när den stora massan får för sig något, om det är grundat i någon slags sanning eller fakta, eller inte, spelar egentligen inte så stor roll här. Utan nu är det så att nu går tåget rakt neråt här vad gäller SBB-aktien. Och jag vet inte var botten kommer vara. När det är sånt här säljtryck, liksom att det är så många som ska springa till soptunnan och slänga sina aktier där. Så blir det ju klart att aktien kan ju fortsätta ytterligare neråt. Men jag bestämde mig för att jag ska inte vänta. Jag hoppades på en nedgång idag så att jag skulle ändå kunna köpa den billiga. För jag bestämde mig som sagt redan i natt att jag ska köpa fler SBB-aktier. Och då tänkte jag att en nedgång är ju alltid välkommet då när jag ändå hade bestämt mig för att köpa. Och då blev jag lite bekymrad när börsen öppnade idag, för då gick ju nämligen aktien upp. Och det störde mig lite grann då. Den gick ju upp med drygt 5-6% någonting sådär inledningsmässigt där i förmiddags. Men sen rättade ju till sig igen, om man säger så. Och aktien började falla sin vana trogen. Och då började jag köpa. Så jag köpte första omgången runt 17 kronor. Och sen nyligen då här runt 16 kronor, den andra halvan. Och sammantaget så har jag utökat mitt innehav i SBB ungefär till det dubbla jämfört med vad jag hade igår. SBB är fortfarande inte den största aktien i portföljen, men jag tror den är tredje störst, eller något sånt där, tredje, fjärde störst kanske, något sånt. Och jag hänger inte upp mig nu på om aktien faller ytterligare lite grann. Det är liksom inte det som är intressant för mig, utan jag har liksom redan så att säga analyserat färdigt och jag är helt klar över min bild på SBB. Jag är helt övertygad om att marknaden värderar SBB totalt fel. Jag är inte helt ensam om att tycka så här, men jag är inte många, inte många likasinnade just nu. Och det är bara att titta på aktiekursen eftersom den faller så mycket. Väldigt många som säljer sina aktier. Jag tror att väldigt många har slutat tänka vad gäller SBB. De bara gör sig av med sina aktier för de vill inte se den längre. De vill inte se att den fortsätter att sjunka. Och så är inte jag. Jag stör mig inte på sånt, utan jag analyserar och kommer jag fram till att en aktie är köpvärd så bryr jag mig inte så mycket om hur den utvecklas på kort sikt. Jag tror att SBB kommer att stå mycket, mycket högre. Och för att vara lite mer konkret i det snacket så kan jag väl säga så här att, som jag nämnde igår, att jag tror fortfarande att det kommer vara väldigt stora rörelser i SBB. Och den kan fortsätta neråt ett tag till, fullt möjligt. Det är sånt otroligt säljtryck på den så den kan fortsätta neråt. Jag kommer inte bry mig om det minsta. För att jag är övertygad om att den kommer studsa upp framöver. Mycket. För när den stora massan helt plötsligt får för sig, eller inser, eller ser, ska jag säga, att kursen helt plötsligt börjar vända uppåt. För det är jag helt övertygad om att den kommer göra. SBB är den näst mest ägda aktien på Stockholmsbörsen, alltså i antalet aktieägare. När SBB-aktien väl hoppar uppåt igen, då tror jag att den stora massan inte vill missa den uppgången. Vad händer då? Jo, då rusar alla till köpknappen på SBB. Och det är vad jag tror kommer hända. Jag tror att när den väl vänder uppåt och den blir så att säga att det blir en tydlig vändning uppåt, då kommer den att vända uppåt dramatiskt fort. Och som jag nämnde i tidsintervall igår, gårdagens video, att inom 12 månader, jag säger inte om 12 månader, men inom 12 månader, alltså inom ett års tid, så tror jag att vi kommer få se SBB-aktien på dubbla nivån jämfört med idag. Den kan till och med gå högre än så. Och kursen är just nu 16, så det innebär alltså 32 kronor. Det ser jag som fullt realistiskt. Alltså 100% potential inom det närmaste året.
Just för att den är så otroligt översåld nu. Och sen kommer den att bli kraftigt köpt, eventuellt överköpt. Det får det gärna bli. Då kommer den rusa ännu mer uppåt. Det är min syn på det hela. Det är vad jag tror kommer hända. För grund och botten så ser jag som sagt inget som helst krisläge eller varningssignaler kring SBB alls. Trots att det har varit många sådana så tycker jag inte att det finns mycket fog för det som har skrivits och sagts. Jag dissade fullständigt. Skitsnack rent utav tycker jag. Det är min åsikt. Och det är min åsikt som styr mina beslut. Därav mina köp idag i SBB. Jag gör gärna tvärtom vad den stora mängden gör eftersom det är utsökta möjligheter att tjäna mycket pengar då. Om en aktie är kraftigt nedtryckt och man köper den och man har rätt i sitt antagande så kan det bli en väldigt, väldigt fin vinst på den affären. Dessutom på kort tid, vilket jag tror kommer ske nu. Allting hänger ihop med ränteutvecklingen och jag tror ju inte att ränteutvecklingen kommer att vara så dramatiskt negativ som många nu tror. Jag har varit inne på det tidigare. Räntan hänger ihop med inflationen. Inflationen är väldigt hög just nu. Jag tror den kommer toppa nu på sommaren, falla under hösten, falla ännu mer under vintern och tidig vår. Då kommer räntehöjningen att upphöra och helt plötsligt så blir det en helt annan syn på det här med ränteoron. Ja, det blir ingen oro längre helt plötsligt. Och då kommer fastighetsbolagen inte heller att framstå som särskilt riskabla och då kommer de vända upp kraftigt. Men detta kommer ske innan dess, för detta kommer ske så fort det finns minsta lilla antydan om att det blir på det här sättet. Så har jag rätt i mitt antagande kring inflationen och därmed räntorna. Och i förlängningen då fastighetsbolagen så kommer vi se fantastiska uppgångar och den största uppgången av alla kommer att ske i SBB-aktien för att den är så otroligt nedtryckt. Detta är vad jag tror som sagt. Det är inte vad någon annan tror, det är vad jag tror enbart. Du ska självklart göra din egen analys av läget. Men är du intresserad av att följa utvecklingen för min portfölj och för SBB-aktien också såklart så är du välkommen att prenumerera på den här kanalen och fortsätta titta. För det här kommer ju bli en berg-och-dalbana-resa framöver. Det är jag helt övertygad om. Men det kommer sluta väldigt glatt på topp. Sen får jag se vilken kursnivå jag kommer nöja mig med. Jag kommer antagligen inte vara med ända upp till toppen. Utan jag kommer sälja av. Kanske att jag säljer av successivt istället för allt på en gång. Nu när jag har köpt mer. Jag får se. Det beror också mycket på vilka köplägen jag ser i andra aktier. Jag äger ju de aktierna som jag tror har den största procentuella uppgångsmöjligheten framåt. Det är de jag satsar på. Och efter att jag då analyserat SBB mer noggrant så är min övertygelse väldigt stor om att den som sagt är väldigt undervärderad och att den kommer att stiga framöver. Det kan ske precis när som helst. Den kan också fortsätta neråt ett tag till. Men som sagt, jag vill inte vänta och se för jag kan få den lite billigare. Jag bestämde mig i natt för jag går kraftigt in i SBB idag och fyller på mitt innehav. Och det har blivit som sagt ungefär dubbelt så stort jämfört med igår. Och är då mitt tredje, fjärde största innehav i portföljen. Och jag har kvar mina K-fastighetsaktier också som är ungefär halva storleken av SBB. Så att därför så har det blivit ändå ganska mycket fastigheter i portföljen. Men det har egentligen att göra just med SBB som jag tycker är otroligt nedtryckt för stunden. På grund av alla diverse rykten och halvnyheter eller vad man ska kalla det som cirkulerar. Ja. Vad hade jag något mer att säga om detta? Som sagt, vad som händer de närmaste dagarna, veckorna i SBB har jag ingen som helst aning om. Det är bara det att jag vill inte vänta längre. Jag köper nu. Jag siktar på att inom 12 månader att kursen dubblar sig. Det är mitt riktmärke. Så får vi se om det blir så eller inte. Nu faller den ännu mer. Nu är den nere på 8,35% back. Får vi se här när dagen slutar här inför midsommar. Det är väl möjligt att det finns ännu fler småsparare som inte vill ha sina aktier sittande så,
störa dem i sitt midsommarfirande och att de dumpar dem här under eftermiddagen så att aktien faller ännu mer. Ja, vi får väl se. Jag bryr mig faktiskt inte om det. Jag är helt övertygad om att SBB är totalt felvärderad. Intressant kommer det bli att följa detta. Mycket intressant. Nu så tackar jag så mycket för din uppmärksamhet. Och som sagt, vill du se fler videos, följa min kanal, följa mina affärer, så är du varmt välkommen att prenumerera på kanalen. Och dessutom får du gärna, om du tycker att den här videon på något sätt var givande för dig, ge mig gärna en tumme upp då, för det ser till så att kanalens överlevnadschans förstärks. Ja, tack för nu som sagt. Vill du, så ses vi igen.